Det är en bra, det är en bra insats. Tycker vi öppnar matchen bra. Första kvarten. Får ettan. Och sen tycker jag vi går ner oss lite. Och lämnar över ansvaret på varandra lite grann. Sådär. Men det är klart, man har dippar i matchen. Men den... Det drabbade oss inte så farligt. Jag tyckte inte de skapade någonting så. Men det är alltid osäkert när det bara står 1-0. Sen tycker jag att andra halvlek så visar vi ju att vi är ett bättre lag och får 2-3 hyfsat tidigt. Vad säger du om ditt egen insats och målet? Det kändes ungefär som i Värnamo. Det var lite tungsprunget idag också. Och lite så, men det är alltid skönt att göra mål och det var inte, fanns inte så mycket att tänka där. Det var bara raka in den. Vi snackade inför matchen att hur viktigt det var att få i ordning passningsspelet och så vidare. Hur har det fungerat tycker du? Jag tycker framförallt första kvarten, första 20 är riktigt bra. Delar i andra när vi bara äger bollen och låter dem jaga så håller vi bollen i 5-10 minuter. Och liksom det, vi är väldigt bolltrygga och det syntes idag och det är jäkligt skönt.